Vi lurade ju 13-åriga Kassandra till Göteborg. Och där gick hennes dröm helt plötsligt i uppfyllelse. Kassandra Jonsson är en glad 13-årig tjej med veterinärdrömmar som bor i Malmö med mamma, pappa, hamstern Fräckis och den norska skogskatten Lakris. Hon pratar ofta med mig, kanske om jag mår dåligt eller när jag är glad. Eller, alltså hon ställer alltid upp och finns alltid där. Ibland hon kan komma hem och ha gjort saker i skolan där hon skriver att jag älskar dig mamma eller går och köper någon liten present till mig. Man ser alltid ett glatt ansikte. Väldigt sällan som hon är ledsen och sur och tråkig. Lite blyg men alltid positiv, alltid glad. Förut tog Kassandras älsklingssysselsättningar, fotboll och ridning all hennes lediga tid. Men för 3 år sedan förändrades hennes liv totalt. Efter en tid med svåra smärtor drabbades hon av en allvarlig höftsjukdom. Pertes sjukdom är en sjukdom som drabbar höften. Hon kunde vakna på nätterna och hade sån fruktansvärd smärta i höfterna. Och då är det jobbigt. Det är jobbigt att se på henne liksom att man inte kan göra någonting. Kassandra hade fått den mycket ovanliga Pertes sjukdom som innebär att lårbenshuvudet sakta bryts ner. Läkarna tvingades att mer eller mindre skruva fast Kassandras höft. Trots alla smärtor som hon har haft när hon har käkat smärtstillande både morgon och kväll så har hon ändå ett leende på läpparna. Kassandra varken rider eller spelar fotboll längre för höftoperationen har gjort det omöjligt för henne att fortsätta med det. Som pappa blir man väldigt ledsen när man ser att Kassandra inte kan göra det hon vill göra och att hon måste anpassa sig efter sin sjukdom. Men nu har det kommit ett ljus i mörkret. Kassandra har hittat nya intressen. Men ett intresse är lite större än de andra. Eller kanske till och med jättestort. Ja, till och med galet stort. Och det handlar om 2 vilda tvillingar från Irland. Tittar man på hennes Facebook-sida. Jedward hela tiden. Planscher på vägen. Vilka är det? Jo, Jedward. Pratar gärna om Jedward när vi tränar. Hela tiden, Jedward. Jag nominerade Kassandra för att hon är värd det här liksom att få träffa sina idoler Jedward som hon bara pratar om hela tiden. Och visst är hon värd det. Jag ser till att drömmen kommer bli sann och det alldeles strax. Jedward tävling här nere, fina priser. Vi har med hjälp av Kassandras kompis Linnea och mamma Anneli lurat upp Kassandra till Göteborg. Gänget rundar Feskekörka i riktning mot Majorna då Kassandra upptäcker att en tävling i Jedward-frågor pågår mitt i gatan. Vill ni vara med? Det är Jedward-tävling här. Ja. Hur många är det som sjunger i Jedward? Kassandra. Anton. Kassandra. Två. Två, ja. Vilket land kommer Jedward från? Kassandra. Irland. Irland, riktigt. Kassandra är nu bara en fråga ifrån att hennes dröm ska gå i uppfyllelse. Vad heter låten de tävlade med i Eurovision Song Contest? Bra, Kassandra. Kassandra har ingen aning om att de smygfilmas eller att vinsten är att få träffa Jedward. Hon tror bara att ja, så här går det till i Göteborg. Du kan komma fram här till mig. Hej Kassandra, jag har hört att du är en tjej som aldrig ger upp och alltid kämpar på. Jag heter Martin Stenmark och jag har pratat lite med din mamma och hon har berättat om din stora dröm. Och det här med dröm, det är precis det som vi uppfyller i det här programmet. Och därför har jag sett till att du ska få träffa dina stora idoler, Jedward. We're here to have an action-packed day with you. It's gonna be loads of okay. fun. Okay, today is gonna be absolutely jacked. It's gonna be absolutely amazing, okay? Are you really excited? Yes. Kassandra, du har verkligen gjort dig förtjänt av denna överraskning. Njut. Du är jättemycket värd den här överraskningen för att du har kämpat på så mycket nu under 2 års tid. Jag älskar dig, Kassandra. Jag älskar dig väldigt mycket, Kassandra. Och jag vet du kommer minnas detta resten av ditt liv. För du är värd det, Kassandra. Så, let's get out of here. Let's go. You ready? Let's go. Hey, guys. What's up? Yeah. Come on, Sandra. Come on, guys.
Och inte nog med det, så har vi sett till att de får vara helt själva och göra vad de vill på Liseberg. Sound okay? This is gonna be the very, very first day game, okay? It's called Jump the Ump. Hey, are you ready for this? När jag stod på den här banken på Jedward så tänkte jag att jag var med dem och det var helt amazing. Jag trodde inte att det var sant. Det känns som en dröm. Efter en stunds röjande så pustar Kassandra och hennes nya kompisar ut en liten stund. Och nu vill killarna ge Kassandra något ingen annan har. Give your email. Our own email. Thanks. Ja, jag fick hans email och ingen annan har fått den. Och jag fick inte ge den till någon annan heller så att jag kommer att göra det. I think it's really great that Kassandra, that we could do this for with her today because she's been through a lot and it's really cool to come here and I have lots of fun with her. Det är den bästa dagen i hela mitt liv och jag önskar att den aldrig skulle ta slut. Kids cheek! Kassandra, vilken superdag! Alltså, först fick du träffa dina idoler, men sen att ni fick en hel nöjespark för er själva, det är helt galet. Ja. Hur var det? Det var jättekul. Alltså jag kunde inte fatta vad som hände. Det var... Ja, de var helt galna. Ja, jag får den känslan. Om man säger så här, vad är det du kommer komma ihåg mest då? När jag fick pussen på kinden. Pussen på kinden. Det är så här, det är så att killarna bad mig lämna över en liten present till dig. För att du skulle ha ett litet minne. Och det är den här. Titt, och du ser vad det är va? Också en bild på pussen. Och att du vann. Underbart. Mina damer och herrar, det här är Kassandra Jonsson.